Jag får skratta i fred. Det där var världens äckligaste hem. Ja! Onda människa! Anton, varför har du eller så här blöta fläckar på dina byxor? Nej! Nu då! Vad gör du? Det brakar sängen! Nej, sängen kommer gå sönder! Det här var riktigt kul. Ja, vad roligt. Det är jag som belönt så jag kan vrida ur mig. Det kan vi rekommendera. Frid, gott folk. Okej, är det frid nu? Okej.